Okej, så nu är det dags att reagera på avsnitt 10 i julkalender 2020. Och på fingrarna kan jag helt enkelt inte komma vidare efter det där. Det finns 10 fingrar. Nästa gång får man väl använda tårna och fingrarna samtidigt. Men det är jättesvårt när det gäller spela in på det här sättet. Men i alla fall, telefonen är fulladdad och vi ska genast gå in på YouTube. Avsnitt 10. Shit, vad mörkt det är. Och just det! Jag hade ju min lampa släckt då. Jag ville liksom såhär, det skulle vara... Jag ville leka drama liksom. Eller jag inte leka drama direkt, men... Alltså... Det var liksom en överraskning som jag skulle ge er. Det kanske var på grund av hur låten började. Den började med trummor, inte med pads. Men vi ska titta vidare. Vi har inte ens börjat höra min röst. Men i alla fall, vi tittar. Tjena allihopa. Välkommen till tionde luckan i min julkalender. Tionde luckan i min julkalender. Det där lät väldigt barnsligt alltså. Väldigt barnsligt att säga. Tionde luckan i min julkalender. Det låter lite... Jag vet inte om det låter sorgset, ilsket eller... Eller inte ilsket riktigt, utan... Ja, bebisilsket eller liksom... sjungligt eller vad man ska säga det som. Sångfullt. Lite, för det var så mörkt. Alltså, mörkt är det ju alltid. Du, alltså, det här var liksom... När jag ville tända. Du, alltså jag borde verkligen ha sagt. Jag var tvungen att tända lite bara för att jag ville. Eller jag ville tända lite bara för att överraska er. Inte tvungen. Tvungen är man bara om det är för mörkt. Och det har det alltid varit. Och innan jag har liksom startat det här så har jag alltid tänt. Där nere. Ser du där nere? Och just det, den där bilden. På den tiden hade jag en karta över Göteborg. Jag tror inte ni ser jättebra här. Men alltså, där innan hade jag en karta över Göteborg. En gammal karta på liksom central Göteborg som var lite sned. Men den kartan har jag nu i rummet bakom där jag sitter och spelar tv-spel. På den tiden hade jag inte den här rymdplanschen eller det där bokmärket med Sveriges flagga. Som jag gjorde när jag var 9 år. Jag vet inte riktigt när jag fick den där planschen. Men den där Sverigeflaggan. Den gjorde jag på den första syslöjdsterminen någonsin. Och det var alltså när jag gick i trean. Då jag var 9 år. Fiska med Jens. Fisk, okej. Undrar om man äter fisk på julens. Jo, man äter väl sill. Åtminstone. Men vi skriver fisk, inte sill. När borde jag också tända? Adventsljusstaken, ni behöver inte se den. Nej. Och förresten, är allt julpyntat helt borta nu? Ja. Tomtarnas julnatt var det jag såg mest när jag var liten. Midnatt råde var det bara en gång liksom en gång på dagis när Lena, min en av mina lärare eller fröknar som man kan kalla det just så. En av mina dagisfröknar, Lena, sa en gång när vi liksom skulle ha samling i en ring och så skulle vi sjunga olika julsånger. Då sa, ska vi ta midnatt råde och då blev det så. Som hon också heter. Med Mimmo och Greta. Ja. Så den här låten är lite så här. Som vi brukar sjunga i. Alltså vi killar. Alltså jag behöver nog inte berätta exakt hur. Men lyssna bara. Det jag bara gjorde om låten så här. Thank you.
Ni hör det där. Det där är faktiskt Noahs trumslag liksom. Gretas låter ju så här. Inte som Noah, som låter så här. Okej, visa nu hur sjöng det här. Tip tap, tip tap, tippe tippe tip tap. Tippe, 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 tapp. Tipp, tapp! Ska vi ta se då krypa? Det är också från dagis. En annan med en dagisfråga när Annette sa så. Alltså, vi skulle en gång sjunga Mina trådar. Och så avslutade vi vid första versen liksom. Och så sa Annette, ska vi ta se då krypa? Och så tog vi det. Vråna, det tyckte jag var ett snyggt ord när jag var liten. Man ser faktiskt tipptapp väldigt högt i slutet. Men när man var barn så brukar man inte sjunga så. Fast, jag tog det där när man sa så här högt i slutet. Bara för att det med barn låter ju väldigt cringe. Fattar ni väl? Inte en enda vers i den här. Pärdvers alltså. Vi gjorde dock inte så i liksom den där julen. Men julen innan, då skulle vi ha liksom storsamling inne i idrottssalen på Önnerödsskolan. Då vi gick i sexan, då var vi där inne. Och så skulle vi lyssna på när några sjöng Mina trådar. Och när de skulle säga tipptapp, då bara alla killar slutet tipptapp. Och alltså vi tyckte det var väldigt roligt. Så det är verkligen någonting som ni borde göra. Jag vet inte om ni som inte bor här, där jag bor, gör så också. Men gör det, det är jättekul. Men i alla fall, vi syns nästa gång.